Ja, då har vi tre stycken finalister. Det ska bli väldigt trevligt att se hur det går för dem i finalen. Vi ska också hinna med och prata lite med dem. Vi ses i finalen. Det är ju hit man vill komma om man anmäler sig till den här tävlingen, till fredagsfinalen, och vara en av de tre. Och när man väl är här, då vill man naturligtvis vara den som tar hem hela klubbet och blir den som vet mest för hela den här veckan. Och dessutom får man ju en ansenlig summa pengar också med sig härifrån. Vi har omvandlat våra finalisters lampor till poäng. Bo hade 4 lampor, det är 40 poäng. Rodmar 10 och Anders 20 poäng. Hörru Bo, du är ju engagerad i kyrkan och väldigt bibelkunnig, har vi pratat om tidigare. Vilken taktik kör du egentligen, tycker du? Kör du vända andra kinden till, eller kör du öga för öga, tand för tand? I det här spelet så är det det senare. Visst är det så? Ja, den mer gammeltestamentliga stylen, helt enkelt. Fast egentligen så är det ju så att det där var ju mer att man inte skulle hämnas mer än nödvändigt. Ja. Det var det där som står för egentligen. Det låter lite grönt. Ja. Men det har sett att hålla oss koll på det här, att inte utvecklade så att det var övervåld. Ja, och du hämnades ju inte mer än nödvändigt. Nej. Och klarade av de händer som du råkade ut för, ja, också, det. Så det gick ju bra. Ja, lite mer strategiskt, ja. Bara. Hur var det där med cardigans egentligen? Hade du någon hjälp av den där? Jag har aldrig hört så att jag vet att det där är en cardigans-låt. Nej. Men jag har läst att det finns en som är sångare där och ja, som är tjej. Och, ja, jag vet att det var någon svensk grupp. Och så tänkte du, ja, ja, jag slog till med cardigans. Jag slog till med cardigans. Ja, Rodmar, hur är det med södra Sverige? Nej, jag visste Skåne. Vad är det som gör att du så enormt lyckligt patriot i Skåne? Det är nog de här språket, dialekten och läten. Ja. Giftången. Tror du det är för att övriga Sverige utsätter det för så mycket? Ja, de vill inte fatta vad vi säger. Ja, då blir det gather around the flag mer, att ni går ihop runt skånska flaggen. Inte ens danskarna fattar vad vi säger. Ja. Ingen förstår vad ni säger. Nej. Och alla har fel. Ja. Ja, det är ni och jämtlänningarna där. Mm. Vi får se om det kommer några Skånefrågor till dig, Rodman. Hoppas. Anders, ja. När du var här så pratade vi om att du höll på med geocaching, heter det, va? Ja. När man går på skattjakt med GPS. Ja. Och nu har du ingen GPS, så känner du fortfarande förvirrad, eller? Nej, det har börjat ordna till sig nu. Ja. Jag vet ungefär var du står och så lite där. Så att, ja. Och knappen är här. Är det någonting du ska ägna åt nu i helgen kanske? Det är nog mycket möjligt. Det ska nog. Du, vi får se hur det går dig i finalen. Lycka till alla tre, säger jag och säkert alla som tittar också. Det handlar om att samla så många poäng man kan under den programtid vi har kvar. Vi sätter igång på en gång. Snabbast på knappen ska man vara för att få svara. Vilken litteratur är rubriken? Vilken föräldralös litterär person växte upp hos familjen Dursley? Anders. Harry Potter. Visst är det Harry Potter. 10 poäng får du. Ämnet har du i medicinskåpet. Eller så passar du vidare. Jag tar det själv. Vilken är den aktiva substansen i det smärtstillande läkemedlet aspirin? Acetylsalicylsyra. Ja, säg det där fort 5 gånger. 10 poäng får du för det, och begåvade svenska. Rodmar är en begåvad svensk. Vi får se om man tar den här frågan också. Var Nappa Mås Fjetterström en känd trädgårdsarkitekt eller textilkonstnär? Textilkonstnär. Visst. Bodde hon i Skåne, eller? Nej. Nej, det vet jag inte. 10 poäng får du, Rodmar. Du har ämnet tecknade serier om du vill. Det tar jag. Det tar du. Vem har skapat serien Ensamma mamman? Cecilia Torudd. Är hon skånska? Nej. Nej. 10 poäng har du. Marknadsföring i rubriken. Det tar jag. Vilket sexsiffrigt telefonnummer gör Kjell Bergqvist reklam för? Emil. 10 poäng till Bo och Anders. 60-talsmusik i rubriken. Trycker man snabbast på knappen får man svara. Men först ska man lyssna till det här. Vem är det som sjunger? Rodmar. James Brown. Yow! I feel good. Vänstern är rubriken. Den tar jag. Vilken blomma har Vänsterpartiet som partisymbol? Nej. Ping betyder 10 poäng och nu har ni samma poäng, 50, alla tre. Politiska mord är nästa, Rodman. Det tar jag. Vilken israelisk premiärminister mördades 1995? Rabin.
Yitzhak Rabin alldeles. Och USA är nästa ämne. Tar jag också. Jag börjar ana din taktik, Rodney. I vilken amerikansk delstat ligger dalgången Death Valley? Colorado. Kalifornien. Mellan Los Angeles, och så kan man ta en liten avstickare på väg upp till Las Vegas och åka förbi Death Valley. 10 poäng till Bo och Anders. Nu tittar vi på katter och trycker så snabbt vi kan svaret. Vad kallades kattrasen Perser i Sverige fram till 1955? Angora. Fortsätt att ha händerna på knapparna, vet jag. Romaner är nästa ämne. Vem skrev romanen American Psycho? Rodmar? Bret Easton Ellis. Är han skåning? 10 poäng får du, och tidningar är rubriken. Ja, det tar jag. Den tar du. Vilket instrument som mäter lufttryck har fått en morgontidning i Kalmar uppkallad efter sig? Barometer. Svenska företag? Tar jag också. Vad heter den skandinaviska bildelskedjan med huvudkontor i Segeltorp och svartgul logotyp? Islaventen. Mekonomen heter han. 10 poäng till Bo och Anders där, och ni följer varandra åt hela tiden. Enheter är rubriken, den som trycker snabbast på knappen får svara. Vilken enhet för magnetiskt flöde har beteckningen NX och delar man med 1800-tals fysiker? Maxwell. Åka tåg. Tryck så fort ni kan eller har hört frågan. Vilket lands järnvägsbolag heter DSB och bildades 1885 genom sammanslagning av regionala järnvägsbolag? Anders? Tyskland. Rodmar bor ganska nära där. Danmark. 10 poäng får du i alla fall, Rodmar och Bo, för att Anders svarade fel. Och vi fortsätter att vara snabbast på knappen igen. Instrument. Med vilken typ av musikinstrument förknippas företaget som Ignaz Bösendorfer grundade i Wien 1828? Bösendorfer. Piano, flygel. Ja, kärlekspar, grabbar, ska vi ägna oss åt. Med vilken författare gifte sig Siri von Essen 1877? Det var Roma Blixnamn. August Strindberg. Visst var det. August Strindberg, 10 poäng får du för det. Asien är nästa. Det tar jag. Vad kallar japanerna själva sitt namn? Nippon. Sitt land. Nippon är rätt. 10 poäng och internationell mat. Tar jag också. Från vilket land kommer maträtterna langos och gulasch? Ungern. Ungern. Nu är du där igen med mikrofonen. Ja, Rodmar, vi har ju pratat om det där. Ja. 10 poäng och animerat. Tar jag också. Det drar också. Vem gör rösten åt Barry B. Benson i originalversionen av filmen B-movie? Jerry Seinfeld. Jerry Seinfeld, helt korrekt. Han har skrivit manus till den filmen också. 10 poäng får du. Och prestigefyllda pris. Ja, tar också. Det tar också. Jag behöver knappt ställa frågan. Vilket musikpris instiftades av Stickan Andersson 1989? Polarpriset. Ja. Behöver jag ställa frågan? Du vet inte ens vad Oscarsvinnare. Vem fick en Oscar för bästa manliga huvudroll i filmen Training Day från 2001? Kevin Costner. Han är med i